tidigare på Total Drama Island. Deltagarna fick bygga sina egna hojar och tävla i en motocross-utmaning om osårbarhet. Några av dem vann stort och några av dem förlorade stort. Och några lyckades till och med ett par grymma motocross-stunts. Men till slut var det Heather som gick i mål och gick bakom ryggen på Lindsay genom att paja hennes cykel och deras pakt. Beviset för att Heather verkligen är falsk och utnyttjar folk och gör vad som helst för att vinna. Lindsay förlorade till slut tävlingen och utmaningen. Så det var hej då för Lindsay och hennes lyxresväskor. Vem blir nästa vinnare? Och vem blir förloraren? Vem förnyar mitt kontrakt för nästa säsong? Alla dessa kluriga frågor och mer i detta avsnitt av Total Drama Island. Mamma, pappa, jag mår bra. Tänker på er varje dag. Ni frågar mig vad jag ville bli, och nu vet jag hur jag vill leva mitt liv. Jag vill ju bli kändis. Jag vill leva i solens sken. Det här finner jag utan problem. Jag satsar allt så ger plats på scen. Nu ska ni få se. För jag vill ju bli kändis. Na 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 na. Total Drama Island. Med en jättestor motorsåg. Det är så coolt. Åh nej, psykomördaren kommer mot bilen. Hej, dumma paret. Kan ni sluta hångla och starta bilen? Då kommer bli motorsåg-sushi. Karantensisk ost. Nu startar inte bilen. Men åh, jag hatar skräckfilmer. Spring, Psycho kommer att ta er. Wow! En glitt! Vidrigt! Motorsåg Psycho går tillbaka till skogen. Han kommer undan! Ja! Izzy älskar skräckfilmer! Owen också! Snacka skönt att den tog slut. Jag bara hatar skräckfilmer. Jaså, vad är värst då? Att alla typ dör en fruktansvärd död? Eller är psykomördaren med kroppen? Du, det där var inte coolt. Lägg av, DJ. Som slasherfilm var den rätt mesig. Ja, det var knappt någon våld alls. Inte som Blodbad 2, skräcken på sommarkollot. Lägg av, det är min favoritfilm. Jag älskar när mördaren sticker killens hand i gräsklipparen. Eller när han knuffar tjejen från bryggan och hon landar på en propeller som skivar henne i bitar. Eller när han stoppar ner tjockisens huvud i flismaskinen. Åh, verkar som Gwen och Duncan har mer gemensamt än dålig klädsmak. Det är bara korkat blod och våld. Skräckfilmer är inte dumma. Nej, de är fulla av psykologiska trauman. Se på DJ. Vem bryr sig? Någon som vet vad utmaningen blir den här veckan? Ja, var tog Chris vägen? Hörru, chef, vart ska du då? Du glömde den här! Va? En förrymd psykomördare går lös. Håll utkik efter en man som bär en hockeymask med en krokhand och en stor motorsåg. Och han går lös. Lägg av! Tror de att vi ska gå på det, eller?
Läskig film som följs av snabb sorti, som följs av strategiskt placerad fånig text. Jag vet inte. Han såg rätt rädd ut. Snälla! Det bara ingår i deras lilla trick för att skrämma upp oss. Om det var ett trick, skulle Chris lämna kvar sin hårgelé? Nej, det här är på riktigt. Så jag har fattat det här rätt. Chris övergav oss här och vi är ensamma. Medan den där förrymda mördaren med motorsågen där går lös. Nej, vi är ensamma medan den förrymda mördaren med motorsåg och krokhand går lös. Jag sa ju det. Inte roligt. Och knappast ditt gnällande heller. Skärp dig, brorsan. Jag kan inte. Det känns som att någon ser oss. Da, det är en dokusåpa. Det är alltid någon som ser. Heather har rätt. Och ikväll ska vi se vem som överlever en skräckfilm i verkligheten. Med vår särskilt inbjudna gäst. Den förrymde psykomördaren med motorsågen och en krok. Okej, så här. Oavsett om det är äkta eller en utmaning, behöver vi en plan? Ja, vi behöver en plan. Ni mespottor kanske behöver en plan. Jag behöver en ansiktsmask. Är du galen? Första regeln i skräckfilmer, gå aldrig iväg ensam. Jag skulle kanske lyssna på dig om jag var med i en film. De lurar oss och ni går på det. Du, Chris, om du lyssnar, nästa gång hyr en som utspelar sig på kollo. Jag ville, men de var uthyrda. Om ni losers vill hänga här och leka det spökar, gör det. Men jag har en dejt med Epilatorn. Och den elaka bruden beseglar sitt öde. Wow, du är jättebra på ljudeffekter. Jag tycker vi går till stugan och snackar strategi. Vem är med? En varmkorvstävlingen. Owen har 200 korvar. 198 egentligen. Domarna räknade inte de sista för de sprutade upp ur Owens näsa. Häftigt! Issy gillar. Du, vart är vi på väg? Issy går i skogen. Coolt! Skogen? Skogen? Varför känns det så fel? Okej, första regeln. Gå inte iväg ensam. Andra regeln. Om du går iväg ensam, gå aldrig ut i skogen. Tredje regeln. Om du går ut i skogen, hångla aldrig någonsin i skogen. Annars så dör du i skogen. Vad är Issy och Owen? Bryter mot regel 1, 2 och 3. Tycker du att det här känns fel? Nej, din skalle är ihålig och bra så det låter schysst. Och ditt prat gör så att jag slipper tänka på den förrymde psykomördaren med motorsåg och en krok. Blixtar och dunder! Ja visst! Psykomördare, ja! Kommer du ihåg hur han kom ut ur skogen för att hacka upp halet som hånglade? Men vi hånglar ju inte. Nej. Vill du hångla? Ja! Mycket längre och plattare än när vi kom hit. Det är för att skräckfilmer drar ut på jaktscenerna. Gör dem. Varför? För att de ska hinna filma en schysst vurpa. Min ryggrad. Här, ta Issy!
hockey mask och en motorsåg och en krok. Och han jagar oss. Och ja, ja, där är jag. Han är... Ah! Nu kommer vi att dö! Owen, sluta skrika. Det är chef. Åh, coolt! Snygg dräkt liksom. Wow, ni lurade mig helt. Det är sant. Snacka om galet. Lurade du oss? Ja och nej. Det var utmaningen att se en skräckfilm och sen överleva en. Hörde du? Han har lurat oss. Det var ett skämt. Sjukt roligt. Ja, jag bara så här. Och du bara så här. Vilken himla knasig grej, va? Det var ett riktigt skämt det där. Eller hur? Ja. Du tänkte på när Owen knuffade Issa mot mördaren. Tur, ni överlevde. Men otur, ni klarade inte utmaningen. Men, ni får se när vårt falska psyko terroriserar resten av gänget. Haha, kul va? Ja, snacka mäktig tv-underhållning. Owen kommer inte få hångla mer va? Kramas? Trodde inte det. Men han kanske kommer få... Snyggt gjort, chef. Men nästa gång, försök att jobba lite mer på vinkeln med krokhanden. Okej, jag har ritat en bild av alla spelare så att vi kan... Vad är DJ och Jeff? DJ var nödig så han tog med partyprisen. Okej, vad som än händer får du inte gå. Inte om du hör ett psycho, inte om du ser ett psycho, inte om ett psycho hackar dig i bitar. Du, det är lugnt. Jag stannar här. Och in med glassbilen. Glassbilen! Lägg av! Oh, oh. DJ, det är jag! Heather! Lugnt. Är det? Oh. Det är bara chef. Och han tänkte skrämma brallorna av dig. Men tydligen han Heather före. Du, såg du ansiktet? Det var nog det fulaste jag någonsin sett. Sant. Men du sprang iväg innan chef ens hann försöka skrämmas. På tal om det. Kör åt, psykomannen. Hur gick det? Jag hörde skriken. Det är bra, men du borde kolla med DJ. Han sprang som han sett ett spöke. Kan jag få ta min dusch i fred, tack? Jag skulle inte göra det om... Visst, skyll dig själv. Förresten, den klär dig verkligen. Hallå, jag är i duschen. Jätteroligt, Duncan. Försvinn nu. Men allvarligt, försvinn! Ah! Om du hade tittat noggrannare på skräckfilmen hade du vetat att A. Man går aldrig iväg ensam. Och B. Man duschar aldrig någonsin ensam. Var är Lishana? Hon ska hämta lite käk. Är det ingen som lyssnar på mig? Så
Så där ska det se ut alltså. Leshana. Kakorna. Leshana. Med poäng för att du tog med de här smaskiga kakorna. Chris, kan jag gå i bara 5 minuter? Masken börjar spricka. Ja, låt henne gå. Ledsen, vi måste vänta tills alla är tagna. Och vår kompis Jeff verkar vara nästa på tur. Vänd dig om, han går ju bakom dig. Shava, har du sett en glassbil här? Helt klart värsta missen hittills. Plus att du bara lämnade mig. Vet du inte att man aldrig lämnar en brorsa när han är på toa? Okej, till och med jag fattar att det är fel. Var är Jeff? Han åkte väl dit med DJ? Ja, det är inte så konstigt. Regel 8, partykillen är toppmålet för mördare. Snäppet efter den glada sportfånen. Och det säger hon nu. Vet du vad som gör mig förbannad? Att jag försökte hjälpa dem. Lev och lär, tjejen. Du är verkligen pyroman, eller hur? Och? Det är kul att elda. Och därför ungdomsfängelsen. Ha, varför skulle jag berätta varför jag åkte in för? Åh nej! Jag hämtar vatten. Och sen var det en. Duncan. Finkan. Du och jag, psycho. Duncan? Duncan? Okej, vet du vad? Jag ska ta en smörgås. Milda makaroner! Han tänker utmana den förrymda psykomördaren med motorsåg och en krok! När det är boxningsmatch om titeln, då väntar man tills matchen är slut. En kille står kvar och då vet man vem som vann. Det här kommer bli kul! Kom igen då, din lilla målis. Det fanns inget mer att kasta. Skulle du skrämma mig? Få se vem som är bakom masken då. Hörru, jag föddes inte igår alltså. Snälla, vi ser på en skräckfilm med en förrymd psykomördare med motorsåg och krok. Och sen kommer du och springer runt. Har någon tappat den här? Lägg upp den igen! Du, kolla va! Gwen utmanar Psychot alldeles själv! Vänta nu. Om nu chef är här, vem är i stugan med Gwen? Nudelsoppa! Det är den riktiga psykomördaren med motorsåg och en krok! Vänta! Det här kan bli jättebra för tittarsiffrorna! Men jättedåligt om de kommer stämma oss! Okej, skådisar utan repliker får ju inte så mycket betalt. Men allvarligt, du, fixa en tandläkare och lite tandkräm. Hörru, ska du ha en macka innan du spetsar mig på din jättelika krok? Okej. Du kan skippa maskeraden, okej?
Jag vet att du är en skådis med falsk krok. Och ärligt, du är inte så läskig. Usch! Vidrigt! Hur fick de det att se så skabbigt ut? Det där var väl verkligen onödigt. Alltså, här kan man ju inte stanna kvar. De var mycket schysstare i fängelse. Ja, det är uppenbart för alla att Gwen vinner osårbarhet. Och tråkigt nog är det lika enhälligt att DJ får gå skammens brygga. Eftersom du var den enda som sprang utan att den förrymde psykomördaren ens var i närheten. Men var inte ledsen nu. De lär sakna dig. Ah! Gruppkram! Ah. Hej då! Hej då! Men alltså! Det gör jätteont. Jag tror det blöder. Blöder min näsa?